modeslaveri, kvinnoförtryck, tortyrinstrument. År 1885 tog en grupp kvinnor i Stockholm upp en kamp mot det rådande dammodet. Och det plagg man främst hade i skottgluggen var korsetten. Försvann korsetten så skulle kvinnor kunna agera och tänka och också finnas med och bidra till samhällsutvecklingen på ett helt annat sätt än när de satt fast i en korsett. Nu finns det forskning om kvinnorna som gick i bräschen för en del av kvinnokampen som sällan nämns. Svenska dräktreformrörelsen. Korsetten var ju problematisk eftersom den tryckte ihop andningsorganen och gjorde det svårare för kvinnor att ta djupa andetag. Att promenera blev problematiskt om man var väldigt hårt åtsnörd, helt enkelt. Jag heter Henrik Bagerius, jag är historiker vid Örebro universitet och jag forskar om kroppens och klädernas historia. Runt korsetten blir det en stor diskussion som gör att man på något sätt kan få in och få veta väldigt mycket om hur folk tänkte, om inte bara kläder och kropp utan också om samhället i stort, om män och kvinnor, om vad som var vackert, vad som var fult, vad som var anständigt, vad som var utmanande och så. 1880-talet var en tid av klassklyftor, utbredd fattigdom och ojämlikhet. Men förändringens vindar hade börjat blåsa. Och i Stockholm hade en grupp kvinnor fått nog. Allt började i februari 1885. Då hölls ett möte där författaren Ann-Charlotte Leffler berättade om hur kvinnor i London befriat sig från modets slavtjänst. Åhörarna blev mycket entusiastiska. Och bland dem fanns några av den svenska kvinnorörelsens pionjärer. Debattören Ellen Key, konstnären Hanna Winge och Sveriges första kvinnliga läkare, Carolina Widerström. Och det här var startskottet för svenska dräktreformrörelsen. Dräktreformivrarna tyckte att det var jätteviktigt att bli av med den här korsetten eftersom den begränsade kvinnors rörelsemönster och gjorde det svårt för dem, ja nästan omöjligt för dem, att delta i samhällsutvecklingen och i samhällslivet. Dräktreformatorerna stred på flera fronter och med olika medel. Det var föreläsningar, det var debattartiklar och också broschyrer som den här. Snörlivet tar på sitt syndaregister ytterligare ett kapitel som är av största vikt för kvinnan att beakta. Jag åsyftar dess inverkan på fortplantningsorganen. Dräktreformrörelsen hoppades att samhällsförändringarna skulle göra kvinnor mer benägna att klä sig i nya, bekvämare plagg. Ja, vissa plagg lyckades man ju lansera, reformlivet som då var en ersättning för korsetten. Men på det hela taget så fortsatte ju den här snörningen och har fortsatt långt fram i tiden. Det är svårt helt enkelt att stå upp mot modet och förändra modet. För folk i allmänhet slutade inte bära korsett. Paradoxalt nog så blev det tvärtom. Storskalig tillverkning gjorde att fler kvinnor hade råd med plagget. Nu ska jag få pröva på att prova korsett och verkligen få känslan av hur det är att bli insnörd. Då tar vi på den här och då börjar man med att fästa i den första. Och sen går man hela vägen ner sådär. Det blir svårt att ta djupa andetag. Ja, jag får flytta upp andningen lite till övre delen av bröstkorgen. Nu känns det som att det sitter hårt, verkligen. Jag börjar förstå varför man kallar det här för ett tortyrredskap. Då ska vi ta och mäta då och se om det har blivit någon skillnad. Ja, just det. Vi ser, lättare att hitta midjan nu. 88 var det tidigare. Mm, och nu är det 78. 10 centimeter. 10 centimeter. Det är ganska mycket. Och då ska vi se vad man kan göra iklädd en korsett. Okej. Åh, jag vet. Ja,
det gick ju trots allt att resa sig. Men jag tyckte det var betydligt svårare när det gällde att dammsuga och också knyta skorna och springa upp för trappan. Men ja, man känner sig ju lite svagare när man har den här på sig i alla fall. Ja, så mycket har man ju med vanan att göra också. Och man får lära sig att gå och röra sig på ett nytt sätt. Ja, men samtidigt så får man ju en ganska skön känsla. Man märker ju hur liksom man får en form och att det ändå liksom sitter på plats. Man får ju en väldigt snygg hållning i alla fall. Korsetten blir ju erotiskt laddad eftersom den på något sätt framställer en väldigt typisk kvinnokropp. Den lyfter upp bysten, den breddar höfterna och gör också den här midjan så väldigt, väldigt smal. Men man ska också komma ihåg att i slutet på 1800-talet så var det här ett plagg som var helt nödvändigt för att se anständig ut. Och historien upprepar sig. Också idag formar kvinnor sina kroppar med hårt åtsittande underplagg, så kallade shapewear. Det finns till och med träningskorsetter som påstås göra midjan smalare permanent. Jag tror att Ann-Charlotte Hanna och Carolina i den svenska dräktreformrörelsen hade blivit beklämda om de hade sett hur vi i vårt samhälle idag klänger oss fast vid ett klädesplagg som de redan för 140 år sedan tyckte var omodernt och förlegat.